Hej, jag heter Linda Norman. Jag jobbar som mental tränare på Win Sports. Den här filmen riktar sig till dig som är 7-13 år inom parasporten. Det här avsnittet kommer att handla om hur kroppen påverkar dina tankar och hur du på ett enkelt sätt kan styra dig själv och dina tankar i en bra riktning. Jag hoppas att du ska få med några tips och några idéer som peppar dig till mental träning. Helt enkelt utveckling av dig själv. Tankar, känslor och vår fysiska kropp påverkar alla varandra. För att lättare kunna påverka och förändra våra tankar, då är det bra att börja med att skapa en lugn kropp i harmoni. Vi har alla upplevt känslan av att vara arg, ledsen, oroad, irriterad, upprörd, stressad och pressad. Och när vi är det, stressad eller oroad, då har vi en förmåga att spänna våra muskler. Kanske axlarna åker upp, vi kanske rinkar vår panna helt onödan. Vi kanske biter ihop tänderna under natten men även på dagtid utan att vi vet om det. Ja, faktum är att vi spänner oftast många muskler i kroppen helt i onödan. Om vi är stressad och oroad under en längre tid, då kan de här spänningarna hålla i sig och bli mera generella. Och efter ett tag då kan de till och med skapa till exempel spänningshuvudvärk eller muskelvärk. När vi är spända, då andas vi högre upp i bröstkorgen och vi andas kortare och snabbare andetag. Och det i sin tur förstärker känslan av stress. Börja med kroppen. Om du har en lugn kropp som andas lugna, djupa, rytmiska andetag, då hjälper du dig själv att lättare kunna tänka bättre tankar, hantera svåra situationer och utmaningar och kunna bevara lugnet. Låt oss göra en övning. Sätt dig bekvämt. Gärna med stöd bakom huvudet. Rikta ditt fokus inåt. Inåt i kroppen. Och till känslan i kroppen just nu. Du behöver inte döma läget, utan bara lägg märke till hur det känns i kroppen just nu. Rikta fokus på ditt andetag. Övergå gärna till att andas med näsan bara. Både på in- och utandning. Ta några långa, djupa andetag. Nästa gång du andas in så tar du ett fylligt, stort andetag och så håller du andan medan du långsamt räknar till 5. Sen andas du ut långsamt. Tillåt axlarna att sjunka ner. Tillåt magen att få slappna av. Och käkarna att bara få släppa taget. Bara fortsätt att andas. Du ska få andas in och hålla andan en gång till. Ta ett djupt andetag in. Håll andan medan du räknar till 5. Och sen släpper du långsamt ut och lägg märke till hur än mer avslappning kan få komma till dig.
Du ska få flytta ditt fokus och din uppmärksamhet ner till ditt säte, höger och vänster skinka. Så ska du få spänna båda skinkorna så hårt du kan. Och när du gör det så lägger du märke till hur det känns när du spänner. Vart någonstans det känns och hur det känns. Håll kvar. Bara spänn. Lite till. Och så släpper du taget. Och bara slappnar av i höger och vänster skinka. Och låter sätet bara få släppa taget. Flyta ut. Slappna av. Och lägg märke till skillnaden som du känner nu. Du ska få pressa ut din mage och dina magmuskler som om du pressade ut en ballong. Och då behöver andetaget ligga lite högre upp. Så pressa ut dina magmuskler. Fortsätt att andas. Håll kvar. Notera hur det känns när du pressar ut dina magmuskler. Håll kvar lite till. Fortsätt att andas. Resten av kroppen är avslappnad. Och så släpper du taget. Och så noterar du skillnaden från spänningen nu när du är avslappnad i magen. Och när andetaget kan komma lite djupare igen. Du ska få pressa upp din rygg som en pilbåge. De långa, stora ryggmusklerna bredvid höger och vänster sida av ryggraden. Så spänn upp bröstkorgen som en båge. Pressa upp ryggen som en pilbåge. Och bara spänn. Resten av kroppen är avslappnad. Medan du skjuter upp din rygg i en båge. Lägg märke till känslan av spänningen. Vart någonstans som du upplever spänningen. Håll kvar, känn efter. Och så släpper du ryggen. Låt den sjunka ner djupt igen. Kanske upplever du känslan av att ryggen kan sjunka djupare. Att den blir mer avslappnad. Kanske börjar du uppleva att en avslappning sprider sig mer och mer i kroppen. Bara andas. Lägg märke till skillnaden nu när du har släppt taget om ryggmusklerna. Vi går vidare till nacken. Pressa bak nacken allt vad du kan mot underlaget. Pressa bak. Känn efter hur det känns och vart någonstans det känns. Om det känns både i halsen och i nacken. Pressa bak lite till. Bara notera spänningen. Och så släpper du taget. Slappnar av i nacken. Upptäcker skillnaden mellan en spänd och en avslappnad nacke och hals. Mer och mer avslappnad, djupare och skönare. Flytta ditt fokus till ansiktsmusklerna, hela ansiktet. Och så drar du ihop pannan, drar ihop munnen till ett O som om du skulle dra ihop munnen. Rinka hela ansiktet. Gör en valfri grimas eller vad du vill. Bara rynkar ihop ansiktet och spänner alla muskler i hela ansiktet. Knip ihop ögonen. Och så känner du efter hur det känns. Håll kvar. Bara fortsätt så. Dra ihop pannan.
ögon, munnen, kinderna. Håll kvar lite till. Och så släpper du taget och låt ansiktet bara flyta ut. Alla bekymmersrynkor försvinner. Ansiktet blir slätare och mer avslappnat. Och så passar du på att lägga märke till skillnaden mellan ett spänt och ett avslappnat ansikte. Lägg märke till hur kroppen mer och mer kan uppleva en avslappning. Du andas lugnare. Kanske behagligare och rymligare. Bara känn hur kroppen känns just nu. Då ska du alldeles strax få komma tillbaka till mig här i rummet. Men du börjar med att ta 3 djupa, behagliga andetag. Och i botten av det tredje andetaget så kan du komma tillbaka till mig. Och till filmen. Skapa en vana där avslappningsövningar och gärna andningsövningar görs regelbundet, gärna flera gånger i veckan under 3 veckor. För att bättre kunna stå emot negativ stress, tuffa utmaningar och att kunna tänka bättre tankar. På Parapep så finns det ett avsnitt bara om bättre andning och ett lite längre avsnitt med avslappning. Ta gärna del av dem. Vad är egentligen en tanke? Ja, om vi inte ska gå in biologiskt på vad en tanke är, så skulle man kunna säga att en tanke är det som pågår i ditt och mitt huvud just nu. Den här inre rösten som vi hör hela tiden. Nästan som en slags ordmaskin. Och ibland så pratar den här rösten alldeles för mycket och inte alltid på ett så snällt sätt. Och andra gånger så pratar den här rösten precis lagom och med lite vänligare ton. Tankar kan göra oss glada, arga, besvikna, ledsna, hoppfulla, peppade. Ja, tankar kan skapa en rad olika känslor i oss. Och ibland så är det faktiskt så att vissa tankar hjälper oss att klara det vi så gärna vill klara. Och andra gånger så hindrar tankar oss utan att vi ens vet om det. Tänk om du kan påverka dina tankar så att du mår bättre och fungerar bättre. Tänk om du kan påverka dina tankar så att du längtar efter att göra det du tidigare kände motstånd till. Tänk om du kan påverka dina tankar så att du vågar göra och är nyfiken att pröva det du tidigare inte ens vågade tänka på att du skulle pröva. Tänk om du kunde förändra dina tankar så att du kände nya, bättre känslor om saken. Det går! Och det kommer vara lättare när kroppen är i ett mer avslappnat och lugnt tillstånd. Där du andas lugna, rytmiska andetag. Då kommer du kunna lättare påverka dina tankar. Tänk på en banan. Såg du bilden av en banan nu när du tänkte på en banan? Eller började du att bokstavera till en banan? Mest troligt så såg du bilden av en banan. För vi tänker i bilder. Och de här bilderna, de har en enorm påverkan och en enorm styrka. Mer än våran vilja att tänka på ett visst sätt. Därför är det bra att skapa önskvärda bilder. Låt oss prata om
bilden du har av dig själv. Och jag tänker att vi ska börja med en övning. Slut dina ögon. Ta några djupa, behagliga andetag. Och så tar du fram bilden av dig själv. Tänk på dig som person. Tänk på dig själv i olika sammanhang som du är en del av. Det kan vara dig själv på skolan eller dig själv i familjen som en familjemedlem. Eller dig i din idrott. Dig med människor som du känner. Vad är dina tankar om dig själv? Hur känns det i kroppen när du tänker på dig själv? Är det mest vänliga, goda tankar som kommer? Blev du glad av det du tänkte? Okej, ta ett djupt andetag och så kommer du tillbaka till mig. Hur du ser på dig själv och vilken känsla du har om dig själv. Och om du tror på din förmåga att klara av saker, det påverkar dig. Här kommer några tips på hur du enkelt kan jobba med dina tankar för att stärka dig själv. Börja lägga märke till de saker hos dig själv som du trivs med och gillar. Träna på att för ditt inre påtala de saker som du vill ha mer av och gillar. Fundera över saker du kan som är bra att kunna. Vilka förmågor och resurser som du har som är en styrka hos dig. När du känner att någonting gick bra, uttala det för dig själv och skriv gärna ner dem varje dag. Börja rikta din uppmärksamhet på allt fantastiskt du är och även allt du gör som är bra. Men träna gärna lite extra på att notera just vem du är. Lägg märke till det du klarar. Inte bara det du känner att du inte har klarat. Odla tankar och känslor som får dig att må bra. Ge dem mer tid och mer utrymme. Träna på att hitta fördelar. Tänk dig att du planterar ett frö. Vattna fröet lite grann varje dag. Ge uppmärksamhet till det här fröet lite grann varje dag. Då ökar du chansen att någonting börjar växa och växa sig stark. Nu ska vi göra övningen om dig själv igen, men lite annorlunda. Då kan du sluta dina ögon igen. Ta några djupa andetag och bara landa igen i dig själv. Om du här och nu skulle för ditt inre säga några vänliga, omtänksamma ord om dig själv och till dig själv, vad skulle de vara? Hur lät din röst nu när du sa några vänliga och omtänksamma ord till dig själv? Vad känner du att du skulle vilja höra mer av och från dig själv? Vilka tankar om dig själv gör dig glad och får dig att känna dig stark både mentalt och fysiskt?
Hur skulle du vilja börja se på dig själv och prata om dig själv? Kan du ta 3 djupa andetag och så kommer du varsamt tillbaka till mig i rummet. Här kommer några allmänna tips om hur du kan jobba med dina tankar. Gör det tydligt för dig själv hur du vill att någonting ska bli. Hur det ska göras. Och hur det ska vara. Se bilden av dig själv när du genomför någonting så som du vill att det ska genomföras. Repetera de här tankarna ofta, typ som att se en bra film flera gånger. Så börjar byggandet av de nya tankebanorna. Inte nog med att det är roligt att tänka på det här sättet. Du blir också bättre och bättre på det. Tankarna kommer att komma lättare och snabbare. Nästan som att lägga en beställning till hjärnan. Hjärnan blir bättre och snabbare på beställningen. Då ska vi prata om bilden av din framtid. På samma sätt kan du jobba med dina tankar om din framtid. Under en stund varje dag att mentalt resa framåt i tiden för att snickra på tankarna om hur du vill leva, vad du vill uppleva och upptäcka, människor som du vill omge dig med, saker som du vill lära dig, platser som du vill besöka eller vad det än kan vara. I fantasin finns det inga begränsningar. Här kommer en sammanfattning om vad vi har pratat om idag. Hjälp din kropp till ett lugnt och avslappnat tillstånd genom att träna avslappning regelbundet, gärna flera gånger i veckan under 3 veckor. Fokusera dina tankar på hur du vill ha det och hur du vill genomföra saker istället för det du inte vill ha eller hur du inte vill göra det. Skapa tydliga bilder av vad det är du vill göra och hur du vill genomföra det. Stärk dig själv genom att lyfta det som du trivs med hos dig själv och den du är och vad du har klarat bra. Skapa en önskad bild av dig och din framtid som du mentalt snickrar på så ofta du vill. Genom att skapa alternativa, bättre tankar i de områden som du vill utvecklas och förändras i så kan du skapa stora skillnader för dig och hur du mår.